22 eller 22:10. Folkmängden i en kommun är 50 000. Hur stor blir den om den ökar med 3%, minskar med 2%? Så har vi här först nu då, förändringsfaktor. 100% och därmed 3% blir 103% eller 1,03. Så nytt värde, är lika med förändringsfaktor 1,03 multiplicerar med gammalt värde 50 000. Så 1,03 multiplicerar med 50 000 får vi 51 500 invånare. För en annan penna, förändringsfaktor igen, vi är i B. Den skulle minska med 2%. Så har vi 100%, minskar det med 2%. Så har vi 98%, eller 0,98. Nytt värde. Så har vi 0,98, förändringsfaktor multiplicerar med gammalt värde. Så får vi 50 000 eller 0,98 multiplicerar med 50 000. Det är ingen betydelse vilken av dem som tar ni först, men jag vill bara göra ordningen som jag har skrivit då. 49 000 kvar. 0,98, okej. Okay. Invånare. Vill ni lösa det på annat sätt så det får ni väl. Där ni 100% motsvarar 50 000 kronor invånare, personer. Får vi 1% blir det 500. Och 3% får vi 500. Och det blir med 3 så får vi 1500. Invånare. Det här är ökning. Så har vi nytt värde. Och så hur många invånare? Så har vi 50 000. Och därmed den som är ökningen 1500. Så har vi 51 500 som vi har fått här. Ska vi titta på om den minskar istället, så har vi 100% motsvarar fortfarande. Okej då, jag skriver 50 000 invånare. Så har jag 1% blir 500 och 2% blir det 1000 invånare. Men den här gången det är minskning, inte ökning. Här är det ökning. Men här i B det är minskning. Minskning. Så har vi nytt värde. Är 50 000. Så tar med 1000. Så får vi 49 000 invånare. Okej. Okay. Så det beror på. Gör ni med ekvation, det får ni göra säkert också.